så sjukt fint. Eller hur? Ja. Oh. Du har hittat ett hus, Mickis, Ja. som vi ska besöka och köra en house tour på. Alltså det här är ju typ ett drömhus för mig. Och det ligger ute på Hemnet. Det ligger ute på Hemnet. Aha. Men det står ju, jag vill ju kolla så här vad det kostade. Men det står pris saknas. Jaha. Varför gör man så? Är det att man måste vara intresserad och fråga eller? Ja, det kan vara. Eller att man får lägga bud på det och se. Jaha, men gud vad svårt. Vad hade du lagt då liksom? Jag vet inte. Jag kan ju inte sånt här. Nej, det är svårt. Nej. Men alltså super. Det spännande alltså, kolla... med det här stället det är ju att det ligger lite utanför. Alltså lite avskilt. Ja, det gör det ju. Och, känner du inte lugnet? Jo, faktiskt. Och så känner jag så här. Du vet, Ja, vi kanske ska säga att du behöver inte titta på bilderna för vi är ju faktiskt här. Vi är faktiskt här. Men jag menar bara så här, nu när jag ser och har så här. Alltså wow. Det är så här jag har velat ha det. Jag vet, men då är det ju, betyder ju det att vi måste bo ute. Ja. Någonstans. Precis. Ja, och det vill ju inte jag. Kan man inte göra så att man skrapar ihop alla sina polare man har som man gillar att umgås med? Och så köper man en stor tomt, styckar och bygger upp. Jo, det hade ju varit alla har något. tänkt så tidigare. Ja, men tänk ändå så här. Alltså bara ha, du har inga hus framför dig. Nej. Alltså inga hus, kolla på det här. Bara gå upp på morgonen och bara kika ut här. Bara, allt det här är mitt. Typ så. Hade jag tänkt då. Ja. Är inte det sjukt? Ja, om det är det. Ja, men man kan ju tänka, alltså så här, vems är det här då? Alltså det är ju ingens. Nej. Det är bara gräs. Och vet du vad det bästa är? Nej. Här skulle jag kunna köra runt lite enduro, Ja, exakt. bränna på. Exakt. Nej, men alltså fantastiskt. Och ett som jag såg när vi kör in här. Älskar ju en sån här mur. Ja, En sån här putsad mur. Jag hade ju velat ha ett putsat hus också. Ja. Det vet ju du. äldsta. Det är ju typ lite högre vi behöver. Ja, men alltså vi hade ju kunnat gjort så här. Tycker du det är bättre än murbeklädnaden med sten? Liksom? Att Ja, ser det ut som tycker jag. 100%. Det här är ju liksom rent och fräscht. Ingen sten liksom. Men det här är antagligen jättemycket dyrare. Eller? Nej. Inte? Det är beroende på hur man gör det. Men, Därför jag tycker de har gjort det så fint med de här. Kolla, vi kan ju verkligen ta inspo härifrån. Alltså en sån här mur. vet du och vad, såna Mickis? korta... När du visade bilderna på det här huset och sa att vi skulle kunna åka och titta på det. Då var det muren bara, vi åker dit! Ja, Jag vill se du den. kände så? Ja, verkligen. Ja, men för den här muren, det var också liksom en av så här, de första grejerna jag tänkte på. Att den var jättefin. Och det matchar med, alltså gud det här är så fint. Jag vill bara gå in nu. Nu går vi in. Nu går vi in. Hallå! Tack! Hej! Gud det är så fint. Det är så kul att se det här. Ja, vi kom in. Tack så mycket. Alltså första man ser bara när man kommer hit. Alltså jag känner ju lugnet. Ja, Extremt. Ja, men det är ju miljön här ute som gör det. Ja. Gud vad Men ni ska sälja nu? Ja, vi ska ju det. Varför det? Vi planerar att bygga nytt hus. Aha. Och faktiskt i samma område som vi har kvar Ja, miljön. all right. Men vi älskar att bygga hus så vi tänkte göra det igen. Kul. Det kommer Kul vi att höra. också garanterat göra. Ja. I alla fall jag. I alla fall du. Efter skilsmässan. När byggdes det här huset? Det är 3,5 år sedan vi flyttade in. Ja. Så vi har bott där ett tag nu. All right. Du lyckas alltid haffa en kaffe, Mickis. Ja, alltid. Du förbereder för att bli Ja, jag drack bara en kaffe i morse för jag visste att det skulle kanske bli kaffe idag. Så snällt. Det var förberett. Ja. Det där. Förberett och klart. Alltså det här huset är fantastiskt. Herregud vad fint. Ja, jag vill ju copy-pasta det här. Ja. Vem är det som har ritat det här? Det är det jag. Ja, men du är arkitekt alltså. Ja, jag jobbar som arkitekt. Det är ganska bra när man ska bygga hus att vara det. Ja, det är ganska praktiskt. Och Ja. sen också ha en man som har en byggfirma eller liksom en husleverantör. Ja, Det är ganska praktiskt. Snacka om att ha bättre förutsättningar än vad vi har. verkligen. Men alltså, man säger arkitekt då, för nu är ju du det. Man säger inte arkitekt. Nej, man säger arkitekt om man är arkitekt och alla Ja. andra säger arkitekt. Ja. Varför är det så då? Jag vet inte, det är någon... Visst är det konstigt? Ja. För jag har alltid sagt arkitekt. Ja. Men nu ska jag börja säga arkitekt, då låter jag lite mer bildad kanske. Ja. Vad skönt, jag behöver det.
känner jag. Ja. Tänker du på förra avsnittet? Ja, jag tänkte på förra avsnittet. Du tittade på det första gången nu i bilen på Ja, väg det in. gjorde jag. Jag bara undrade om Hur jag var låter jag? så osmart som Ja. det verkar. Men du sa att jag inte är det. Nej, Nej. du är smart egentligen. Ja, Så nu har vi klargjort det. nu har vi klargjort det. Ja. Bra. Ja, nej men fantastiskt hus. Hur stort är huset? Det är 221 kvadrat. 221. Plus garaget som är typ 50 kvadrat. Okej. Stort alltså. Ja. Ja, men vi gick en liten snabbrunda Ja. här inne. Och jag tänkte så här, när vi svängde in så tänkte jag, det är enplans liksom. Jag tänkte hur stort det skulle vara. Så kom jag in och bara, wow, det känns verkligen superstort. Ja, känns det stort för er när ni kommer in? Eller? Ja, gud. Jättestort. Jag gick till och med vilse här borta. Hörde dig stå där. Ja. Hallå, vad är det här för något då? Nej men vi ska väl gå runt lite och kolla? Ja, vi går runt och kikar. Ja, nej men gud vad fint. Det var ju det här första man såg när man Ja, det är det. svängde in de här Alltså, kolla glaspartierna. de fönstren. Jag älskar också att det är sådär. Ja, Alltså det är så fint. Och sen du första får jag så såg jäkla också. vind. Ja men vad, alltså rails. Nu är jag 100% säker på rails. Och sen vill jag också ha liksom lite sån här mysinredning som det är här. Väldigt fint. Ja, men det är ditt jobb. Ja det är mitt jobb sen ja. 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 Då kommer jag Sånt ju, är du bra på. Ja men då kommer jag ju ringa till Lida och fråga lite. Ja. Då. Nu är du fast Nu är här. du fast. Grattis till dig. Så taskigt. Ja. Och du började surra lite om kaminen. Ja. Du ville ha en. Jag vill ha en sån nu. Ja. Därför jag tycker alla ställen jag har varit på, hela det här sånt här rör, gör jättemycket. Ja. Jag kommer ihåg ett hus när de som byggde, som vi filmade tidigare, det var inte klart. Och han var ju lite typ så här, vill ju nästan inte visa den här. Alltså att Nej, just det. han var lite så här, det blir så. Ja. Men jag tycker det är skitsnyggt. Jag tycker det ser lite så här industriigt ut på något sätt. Ja, det blir en nice detalj. Ja, då kommer vi till köket. Ljust och fräscht kök också. Ja, ljust och fräscht. Och sen tycker jag också det är kul för ni har ju svarta som vi kommer ha. Tycker det är skitsnyggt nu Ja. när jag ser det. Jag har ju tänkt lite på så här diskbänk eller vad heter det? Diskon. Och att, för vi kommer ju också ha ljust. Om det typ så här skulle liksom inte bli så snyggt. Men det blir ju jättefint. Så det blir ju 100% svart då. Vi håller ju på att diskutera om vilken bänkskiva vi ska ha. Okej. Och det har ju varit lite diskussioner då. Du vill ju verkligen ha Dekton. Och Vad då är har det vi ju Jag tror att det är typ det. Eller Ja. det är kvartskomposit i alla fall. Ja, det är kvartskomposit. Det blir ju inte en sån här som Dekton har. Nej, okej. Inte att det är något fel med det. Jag tror inte vi skulle tänka på det. Men Jag det är det tror alla inte säger. det. Ja, för att Dekton har ju då att då blir det ju på här och så blir det en annan färg här. Aha, okej. Ja, jag tror inte att jag kommer tänka på det. Nej. Men vi ska åka och kolla det. Men den här var ju också väldigt fin. Ja. Jättefin. Hur länge tog det för dig att rita det här? Jag gjorde det när jag var mammaledig med min vår son. Ja. Och jag gjorde det, alltså det var lite jobbigt men några veckor kanske höll jag på. Ja. Nu är tvätten klar. Det är här så är faktiskt- Ja, det ska bli klart. Fan, det går Det bara bra nu. ploppar överallt. Bra. Okej, ska vi fortsätta lite då? Ja. Jag älskar den här mattan också. Alltså du förstår ju, jag är helt såld på det här huset nu. Hallen, Ja. här vi kommer in. Jättefint. Överlag väldigt behagligt här. Ja, väldigt. Ja. Och då är den här takhöjden Ja, 270 är det. 270. Det är ju det vi kommer ha på övervåningen. Japp. Och Det känns ändå högt. plan 1. Och planet. Aha. Nej, det har vi inte. Nej, då har vi 250. Ja. Så lite lägre. Och så källaren har vi 1,50. Gud vad jobbigt för dig. Du bara, så. Vadå, ska jag bo där nere? Med 250 i standard. Så Ja. allt över det Ja. är bra. Ja, men jag gillar alltså 270. Jag har varit lite rädd att det ska kännas lite för, alltså inte så högt. Men jag tycker ändå det här känns högt. Ja, det är högt. Det gör det verkligen.
Och så har ni vita dörrar. Ja. Vad ska vi ha? Ska vi ha vita dörrar? Ja, Jag tror det. det är tanken. Ja, fint. Det är tanken, Ja. Mickis. Ska vi köra badrummet? Yes. Här inne har vi mikrocement. Ja, det älskar ju jag också. Otroligt Det ser ut som ett tåg, men det är liksom... Ja, Ja. jättefint. Det var väl det vi surrade om först. Det gjorde alltså vi. Första. Sen är väl det ganska dyrt, har jag för mig. Eller alltså, min syster har alltid sagt till mig att mikrocement är svindyrt. Jag vet inte. Ja. Det kanske inte ni tyckte då? Jag minns det. Nej, nej. Hur långt är ett snöre? Ja, är jo, dyrt? det är sant, det är sant. Har man Det alla kanske- pengar i världen är det inga problem. Nej, exakt. Kanske dyrt i Spanien då? Att det är Ja, men det kan dyrare det vara. där? Absolut. Det kan vara så. Ja, okej, så går vi vidare här. Jättefint. Här är en till toalett. Det här måste ju vara eran toa då. Ja. Oj, oj, oj. Usch! Ja. Ja, det här är faktiskt det jag älskar mest med museet. Ja. Herregud. Gud. Ja, och här är 2 dusch som kommer vi också ha. Och en grej som är smart som de har ju tänkt på här, det är ju dörrarna. För det kommer ju inte vi ha. Eller alltså en dörr. Det har jag tänkt på nu i efterhand. Det kanske blir väldigt kallt när man duschar. Alltså kallt inne där. Ja. Ja, alltså Eller var ska vi inte ha det? Va? Var ska vi inte ha det? Vi har väl inte dörrar på sidorna på vår dusch? Nej, det har vi inte. Nej. Men hela badrummet stänger. Ja, ja, såklart. Men alltså, här stänger du ju ändå till. Här. Då blir det ju liksom... Ja, jo, det är sant. Men annars så, för det har jag faktiskt tänkt till lite på. Så där kanske vi kan försöka titta på någon lösning. Nej, det vill vi inte ha. Nej, okej, då skiter vi i det. Det röstar jag ner. Man får duscha och vara kall. Jag lägger in mitt veto. Ja. Det här är ju... Oj, vad fin. Det här är ju din dröm. Det här är min dröm. Åh, och gud vad fin den var. Ja, faktiskt har jag inte sett så många som har den här panelen. Nej, det var ju jättefint. Vi har Det är ju till och placerat med- den också för att Ja. Mm. det var så kul från början. Kan ju till och med jag tänker mig att göra en sån här bastu i framtida hem. Om vi har en sån här panel. Ja. För jag gillar inte det här riktigt, alltså det vanliga med Ja. de här tjocka trä. Det här var ju jättefint, det här blir liksom snyggt. Och lampor och grejer. Gud vad fint. Gud, jag älskar den här bastun. Vad är det? Nej. Jag blir så imponerad. Ja. Eller du tycker att Ja, när jag bygger så här. om jag säger till dig så här, men ska vi inte börja kolla på en bastu? Bara, nej! Nej, men vet du vad du gör då? Då visar du mig en jättesnygg bastu. Ja, Som den det här. är det jag gör nu. Ja, tack. Nu kan vi ha en bastu. Om den ser ut så här. Okej. Ja, Ska vi göra om det lilla huset till en bastu? ja det kan vi göra. Om du inreder det så här. Ja. Ja, 100%. Vad ska det annars vara? Det finns väl färdiga lådor som är en bastu också? För vi får inte plats med det i huset nu liksom. Ja, de är nog fula då. Då blir det ingen sån. Nej. Det måste vara så här, eller så blir det ingen. Ja, vi kör en annan Ja. gång. Ja. Och här har vi sovrummet. Stort också. Jättestort. Visst vill man ha ett stort sovrum? Ja, det vill man ju. Vi har ju ganska litet i och för sig. Verkligheten har väl liksom madrasser på golvet för barnen. Ja, för de sover här inne. Ja, just det. Ja. Så då är det lite bra att stå. Ja, exakt. Ja, men Sjukt gud, vad nice. fint. Inbyggda garderober. Kontoret. Kontorsdel. Ja. Det är ju smart att ha så här. Nu har vi ju kontoret i ett separat rum. Ja, det har egentligen. vi. Men Som även är någon typ av gästrum liksom. ja, men om man liksom vill göra så här så är det ju skitsmart. Ja, här har ni det bra när ni kikar ut Ja. Ja. på morgonen. Just det, här var gästrummet ja. Ja. Riktigt nice. Riktigt nice. Ganska mycket förvaring här också. Ja. Ja, det här. Kolla vad härligt. Ja. Ja. Gud vad fint. Den färgen var ju också väldigt fin på väggen. Ja. Tycker jag. Det är lite så här min vision är att Livias rum ska vara. Ja. Liksom ett skrivbord. Hon är jättepeppad på ett skrivbord. Den här var ju smart. Och sån här hylla är ju fint. Och gud vad fint. Har du i huvudet hur stort det rummet är? Typ 8,9 tror jag. Oj! Mm. Så det är väldigt litet egentligen. Ja, fast vad är vårat då? Jag tror det är 10. någonstans 8. Nej? Ja, det kanske 8 är samma. någonstans. Ja, Det känns ju stort tycker jag. Ja. Ja. Men det är lite takhöjden som gör det tror jag också. Ja. säkerligen. Nej, men så jag tycker inte det var så helt farligt. tillräckligt, Liksom. Ja, absolut Ja. tillräckligt. Och sen, men de har inga garderober här inne. De körde... Nej, det är det. De har här. Ja, det är smart. Och det är killens lilla rum. Är han yngst? Mm. Ja. Hur Så är gammal? vi Han också. är 4, fyller 5. 4. Och tjejen är 6. Mm. Ja. Gud, vi kan ju börja hänga. Gud, vad kul. Ja, det är ju till salu det här huset. Ja. Eller så flyttar jag in i gästrummet. Ja, perfekt.
kan man också göra. Tvättstugan. Ja. Magi. Det här skulle jag behöva. Tvättsymboler. Vet du vad? Vi kan köpa en sån till dig. Är det sant? Ja, men det är inte ofta du är i tvättstugan. Nej. Om vi säger så. Så att du behöver ju inte en sån. Nej. Det har du faktiskt rätt. Jag kan visa här. Gjorde en grej. Tvättkorgen. Det är ju smart. Gjord lösning från Ikea. Ja. Lägger ihop två rader. Så slipper man ha liksom korgen alltså stående så här. Exakt. Ja, men Så kul. även typ i alla som säger sortering. Ja. Sen här har vi källsortering. Och sen här har jag strykbrädan. Som man kan fälla ut. Ja, men gud. Är det någon som har tänkt till? Ja. Alltså du har verkligen tänkt till. Ja. Gud vad jag behöver dig sen när jag ska inreda våran Och sen den tvättstuga. där bänken byggde jag för att jag är så lat när jag viker tvätt så jag vill sitta ner när jag viker tvätt. Ja men fantastiskt. Fast det slutar med att jag häller allt, alltså rent tvätt där bara. Ja. Och sen viker på bänken. Ja. Men gud vad smart. Gud vad Sen här kommer man då runt igen. Ja, Ja, men det gillar jag också. Det är grova entrén. det var här jag blev förvirrad. Vad är jag nu? Ja, du bara är i hallen eller är... Ja, så där kommer man från garaget. Ja. Tanken var liksom om man skulle köra in med bilen i garaget och sen in med ungarna här och så in med tvätten in i Ja. tvättstugan och så in med ungarna dit. Ja. Ja, bra tanke. Jättebra. Bra tanke. Ja, alltså superfint. Den här putsen är bland det snyggaste jag sett. Ja. Ja, och det var inte tanken att det skulle bli så, men det blev så. För det Ja. är helt obehandlad. Vi tänkte måla den vit först. Ja. Men sen när vi såg den här så blev jag helt förälskad i den här gråa färgen. Ja, Ja, bra den att är- ni inte målade den vit. Alltså det var så Ja, verkligen alltså. Det hade blivit för mycket kontrast tror jag mot det svarta. Ja. Alltså, det var helt... Hör är muren då? Ja, Var den dyr eller? jag vet inte vad den kostar men vi kände att vi var tvungna att göra den liksom för att komma upp lite. Ja. Men det är vanlig eldstöd liksom. Som, ja. Och då blir den liksom att få någon på den. Nice att ni har Vi satte en plåt av en satt plåt. Ja. Ja, men jag det tyckte tyckte det jag var, var- skit. det Jag var tyckte det fint. var skitsnyggt. Jag har Ja. aldrig tänkt på det. Nej, Det var min man för det. Jag kan inte säga att jag har sett det tidigare heller. nej, alltså jag tyckte det var jättefint. Det var det första vi sa när vi kom hit, den här muren. För vi Ja. håller på att titta på murar liksom, hur vi ska göra. Tyckte det var skitsnyggt det där. Copy-paste på den. Ja. Funkar det lika bra om man har träfasad? Liksom? Med plåten eller vad? Nej, med som eldstöd bara. Jaha, Liksom. okej. Ja, men För jag har bara gått i tankar på att liksom ha en murbeklädnad sten. Liksom. ja, precis. Nej men det tycker jag funkar. Ja. Mm. Men det kanske blir det, Mickis. Jag tycker det funkar. Ja. Absolut. Varför skulle det inte funka? Tycker du? Jag vet inte. Nej, precis. Men det tycker jag absolut. Så, men Ja. det är ju bara den. Men Vi gillar ju det. Ja, jag gillar verkligen det. Så är det. Naket och enkelt. Exakt, Mickis. Nu vet vi vad, Vad jag vad gillar. avsnittet kommer heta. Naket och enkelt. Ja, Ja, men riktigt gud, bra. Alltså superfint. Ja. ja, men tack för att ni kom. Det var jättekul att ni ville komma. Ja, det var underbart att se. Alltså, vi tar ju så mycket inspiration från det här. Ja, så, gud ja. Gud, så ja. roligt att se. Och Ja. stort lycka till med försäljningen. Ja, men tack. Och nästa hus, då kommer vi dit och kikar också. Ja, det kanske dröjer ett tag, men Ja. Men vi kan ju lägga länken till huset i Ja, men vi gör det. beskrivningen. Så kan Verkligen. ni hitta det. Ska du säga hej då då? Ja. Hej då. Bra, Mickis. Ses nästa vecka. Det gör vi. Hej då! Hej då.